Vilket fängelse är hårdast och tuffast att sitta i? Ja, det är väl de slutna riksanstalterna då. Och det, på dem brukar det finnas särskilda sådana där säkerhetsavdelningar. Där. Vilka är de? Ja, det är Tidaholm och sådana där ställen. Det finns en, i dagsläget tror jag det finns väl en 5-6 sådana där slutna avdelningar. Där sitter de som man bedömer farligaste. Kumla då också. Ja, just det, Kumla naturligtvis. Så. Mm. Och så på de här slutna riksanstalternas säkerhetsavdelningar, och de brukar vara ungefär drygt ett dussin som sitter på den där avdelningen. Varför är det så jobbigt då? Ja, det är de som har de största begränsningarna i sin rörelsefrihet så att säga. De förvaras i princip i ett akvarium. Och det är väldigt påtagligt för de som sitter där. För hur påverkas man av det? Ja, det är nog inte så kul faktiskt. Och dagarna blir nog ganska långa. Mm. Och sen så sitter man ju med likasinnade, och eftersom man inte har hamnat där av en slump och så vidare, så det är liksom inte som att hamna på någon vanlig erbjudning. Utan det kan nog vara ganska knepigt att sitta på ett sånt ställe. Mm. De flesta anstalter är ju ganska hyggliga faktiskt. De här öppna anstalterna eller de som är lite halvöppna och sådär. Där är livet mer normalt. Det är som att, i bästa fall inom kriminalvården är det som ett dåligt konferenshotell i sämsta fall. Där ser man.